24-24 ger ett exempel på en fråga som besvaras av ekvationen 180 000 multiplicerat med x upphöjt till 2 är lika med 40 000. Ser ni att priset sjunker? Alltså det här är ursprungsvärde, sen det är nya värde. Det vill säga, den sjunker. Och du kan tänka vilka varor som sjunker i sitt värde. Det beror på vad är ni för intresse? Bil till exempel. Båt till exempel. Men det finns också båt som går ut. Det är samma sak med bil också. Men oftast de går ut. Nästan alla maskiner går ner i pris då. Så ni får berätta. En bil kostar från början så här. Efter 10 år så blev det 40 000. Vad är procentuellt årlig procentuellt förändring. Så kan man säga. Så kan man lösa den här. Så har vi 180 000. Multiplicerar med x upphöjt till 10. Multiplicerar med det. Lite större. Det är lika med 40 000. Så om vi dividerar allt med 40. Nej, förlåt. Det är inte den som vi vill bli av med. 180 000 vill bli av med. Så att befria x. 180 000. 180 000 här. En till. Så vi har 4 nollor som vi ska få bort. Den här blir 1. Så har vi x upphöjt till 10. Är lika med. Vad blir det? 2 niondelar. Man kan förkorta 4 och 18 med 2. Så 2 niondelar. Upphöjt till 1 tiondel. Så att vi blir av med 10. Upphöjt till 1 tiondel. Båda då. Men. Så att x är lika med. En miniräknare säger så här. 2 niondelar. Upphöjt till 1 tiondel. Så fick jag 0,86. Det är förändringsfaktor. 0,86. 0,86 är förändringsfaktor. Jag brukar skriva FF där så att jag kommer ihåg att det är ingenting att göra med procentuellt förändring. Så procentuellt förändring är 1 minus 0,86 är lika med 0,14. Eller 14%. Så svar är cirka 14% är procentuellt förändring i 10 år. Varje år i 10 år. I eran bok så har de skrivit negativ 14%. Den negativ betyder att den sjunker. Det är bara den som betyder det. Så om ni förtydligar mitt svar här så den sjunker 14%. Cirka 14% varje år i 10 år kan ni skriva det. Men negativ 14 jag skulle inte acceptera utan att ni förklarar i alla fall. Om jag är en lärare.